Ja, du Cecilia. Vad är det vi ska titta på idag? Idag ska vi till Ebbas hus, Malmös minsta museum. Det här? Yes. Mm. Kom så går vi in. Wow. Hallå, hallå. Hej. Hej Nina. Här är det stängt. Tyvärr är det så. Ja. För att vi håller nämligen på med ett litet utställningsarbete. Aha, ja. Så vi kan inte ens komma in och titta om vi inte ens har såna kläder på oss? Nej, det är inte så jättebra för att här är rätt så smutsigt inne. Så att om man ska vara här inne så får man ta på sig skyddsutrustning. Okej, okay. Ja. Men då får vi väl ta på oss skyddsutrustning. Absolut. Vi håller på att tömma huset för att huset ska renoveras kan man säga. Hit in ska byggnadsantikvarisk expertis. De ska göra bedömningar av huset och bestämma vad som ska göras så att det ska bli i bättre skick. Under tiden tömmer vi alla föremål här. Och sen ska de ut på vårt fina magasin i hamnen. Och sen ska våra konservatorer rengöra precis varenda föremål. Wow. Mm. Och sen när huset är färdigrenoverat så ska allting tillbaka hit. Och då kommer det bli jättefint. Men under tiden, vet du, så är här smutsigt, här är lite dålig miljö, här är fuktigt och här är lite ämne här inne som inte är så bra att andas in. Mm. Ja, så att om man ska vara här inne så får man ta på sig skyddsutrustning.